So tall and bald. Örjan är en vanlig pojke. Han går i nian i Oxhamns skola. Skola är bra på sitt sätt, säger Örjan. Nej, jag bytte man har prov. Nu ska vi följa med Örjan på en vanlig skola i hans liv. Oj, vitsi, måste till skola igen. Jag som äldre skulle klara tuta. Säger Örjan, slänger väckarklockan i golvet och sover en stund till. Tills... Örjan, stiga upp nu! Klockan är halv! Ja, mam. Säger Örjan, men somnar snabbt om igen. En kvart senare... Nej, nu Örjan! Oj, rati! Nu är vinterna nådigt. Jag måste in netta, jag måste in dusch, jag måste in klä på mig, jag måste in packa böcker. Oj, nu blir det bråttom. Så Örjan åt, duschade, klädde på sig, packade böckerna, hoppade på cykeln, for så fort han kunde till skolan. När han kom till skolan var klockan 7:55. Örjan knackade på dörren. Ursäkta, jag försade mig. Örjan satte sig vid sin pulpet och följde noga med resten av lektionen. Ja, nu ska vi gå igenom det här. På rasten slog Örjan och hans vänner sig ned vid ett bord i matsalen för att spela lite bidro. Ja, det är nog nio där. Men säg den glädje som var en fev. Ja, jag tar nog i klöver. Ja, nu kommer jag hit med knäckebröd så nu var jag färdig spelat då. Så är det köksa. Näst rastar Örjan sin dagliga tur till nästen där han köper en glasyrmunk och en kopp kaffe som han alltid brukar göra. Men då märker Örjan till sin förskräckelse att han har 20 penny för lite för att det ska räcka både till kaffekoppen och glasyrmunken. Kan ni bryta 20 penny på det här kaffe? 20 penny? Bryter vi natt och sommaren på det här stället? Men du kan ju ta det vinerbröd ifrån i fridags. Kan du få med 2 mark? 20 penny. Nej, jag tror jag avstår. Men jag kan betala tillbaka 20 penny imorgon stället. Och det gick försäljaren med på. Hej, bara en servett. Nästa rast var det matrast och kött med pepparsås stod på menyn. Örjan trängde sig för några sjundeklassister som stod i matkön. Ja, sist i kön! Käft åt oss och lägger under bänken. Nu har alla elever fått sin mat och sitter glatt och äter. Då plötsligt... En stackars tjua tappade ett glas i golvet och står nu och råd. Sen hade Örjans klass klassföreståndetimme. Man gick igenom förseningarna och det visade sig att vår vän Örjan hade mest av alla och fick därmed sitta kvar. Vilken otur! Men oj, det knastrade i högtalarna. Ursäkta att jag stör så här i mitten av lektionen, men det här är samma problem nu igen. Ni kan inte parkera cyklarna vid infarten. Tänk nu om ambulansen måste släppa fram så hamnar det att flytta på en massa cyklar som står i vägen. Alla som har cyklarna där går genast och flyttar dem. Örjan som kände sig träffad gick iväg för att flytta sin cykel. Klockan blev 2 och alla barnen gick hem utom Örjan, för det var han som satt i smörjan. Nåväl, kämt och sidos av grönsakshandlaren. Örjan skulle väl i alla fall sitta på kvarsittning. Men vad säger den här var ju ha? På kvarsittningen satt Örjan och läste Kenneth Ståhls ursäkta. Fenrik Ståhls segn. Ja, nu då vi hade Sven Duva. Du har suttit av dina förseningar, Örjan, och jag hoppas att det var sista gången. Ja. Det hade varit en tung skola, men nu kunde Örjan äntligen andas ut och lugnt cykla hem igen. You know I smoked a lot of grass. Oh Lord, I popped a lot of pills. Från IEGs sida tackar lärare och personal och önskar alla i skolan en riktigt bra sommar.